决定什么。We are on the Ireland's embassy. Can I say that in English? Irlands ambassad. Irlands ambassad. Har de det här? Ja, det står på våning 4. Våning 5. Är det den här backen? Särskilt sol idag. Ja, nu är för dörren. Och gud, ner igen. Varför dörren? Det är inte för speciellt. Räcker. Det är väl inte alls det. Jag tror att det blir bra.